Vi har inte så många kvar. Kom igen nu, Klara! And we have an extra prize for good judo to Oliver Lina. Stort grattis! Då tar vi herrar under 81 kilo. Där seglade Dilborun Momlonov, spiff. Och på andra plats kom Olle Värby, Sundsvall. Och på tredje plats Lukas Gisberg, Fröby. Och på tredje plats Tamma Ulf, Sundsvall. Kom igen nu, Klara! Kom igen! Ner, Mats! Där, bra! Stort grattis! Då har vi även prisutdelning för herrar plus 100. Där seglade Joakim Jonsson, Linköping. Jobba aktivt! Jobba där nu, Klara! Jättebra, det närmar sig! Och på andra plats, Mikael Hammer, Västerås. Och på tredje plats, Antoni Okiri, Uppsala. Kom igen! Där är bra! Ner med armbågen, ner med armbågen. Där är avstånd. Avstånd ska upp. Där! Bra, Klara! Kom igen nu!
Kom igen, Klara! Kom igen, Klara! Jag Klara! Kom igen, Klara! Jag var två, Klara! Kom igen, Klara! Kom igen, Klara!